vinnande kunskaper utlovar vi i det här passet. Ni ska få träffa en mycket intressant kvinna som har en bakgrund som förvaltare men som sen har kommit att bli forskare och författare. Ni kommer att få möta en global trendspaningschef. Men innan vi ber oss ut och möter de här två internationella gästerna så ska vi få möta någon som har utlandet som sin vardag. Och då välkomnar jag upp vår guldpartner DNB med förvaltare Filip Boman. Välkommen Filip. Tack så mycket. Ja, utlandsförvaltare. Du förvaltar fonden DNB Utland. Det stämmer. Och det är vad det låter som, en global fond som inte investerar i hemland med andra ord. Vi investerar i hemlandet också, men i huvudsak i utlandet. Och när du blickar ut i den ekonomiska världen och framförallt tänker på aktier, vad är det som slår dig just nu när du gör den här resan runt om i världen och tittar på aktier som tillgångsslag? För det är en aktiefond du förvaltar. Ja, det stämmer. Ja, jag skulle vilja säga att nutiden präglas väl av faktiskt lite mindre osäkerhet än tidigare. Vi har väl kanske lämnat de stora systemriskerna bakom oss, även om vi ser vissa orosmoln här och där. Och du säger att vi har lämnat en del kriser bakom oss, det har blivit lugnare. Riskaptiten har ju ökat påtagligt på aktiemarknaden. Det har det. Och det här gör ju att värderingarna har gått upp och slagit nästan i taket givet de relativt sett låga vinsterna vi har i världen. Hur känner ni kring börsutvecklingen framåt när ni tittar på aktier globalt? Ja, vi är faktiskt lite pessimistiska på kort sikt och då pratar jag kanske 6 månader eller så. Vi ser ju lite minskade stimulansåtgärder från centralbanken i USA. Vi ser höga värderingar som du säger här och där, speciellt i USA, även till viss del i Europa. Och vi ser vissa orosmoln i tillväxtmarknader som kan sätta lite press på aktier den närmaste tiden. Ser vi lite längre fram 12 månader så tror vi ändå att företagsresultat kommer komma in ganska så bra. Så vi är nog något sån här optimistiska på ett år. Långsiktigt optimistiska men kortsiktigt lite tveksamma. Så kan vi säga. Men om vi blickar ut i världen då, du säger tillväxtmarknader, där vill ni vara lite försiktiga på grund av valutaoro. Men vilka marknader är det som känns aptitliga just nu för en global förvaltare? Generellt sett så föredrar vi faktiskt Europa just nu. Vi ser väl lite bättre möjlighet till ökade marginaler här, speciellt om vi får igång konjunkturen som det verkar. I USA så har det ju tuffat på ett tag och marginaler är ju egentligen historiskt höga bland företag. Så vi behöver nog en ganska stark konjunktur för att driva vinsterna till betydligt högre nivåer än idag. Och när jag tittar på ert förvaltningsteam så är det ju inte litet. Ni är 13 man och du ska managera den här styrkan och någonstans kanske ha sista ordet. Hur fungerar det att leda ett så pass stort förvaltningsteam som 13 personer? Det är inget problem. Jag tror det är en fördel att vara många. Vi ska täcka flera tusen bolag. Vi ska analysera dem, träffa dem många gånger, göra analyser. Vi behöver vara många. Vi är uppdelade på sektorer. Alla har specialkompetens inom sina sektorer. Och alla väljer ut sina bästa idéer till fonden. Där lägger inte jag mig i så mycket. Däremot så styr jag risken som helhet och strategin för fonden. Och det har inte direkt gått dåligt för det. Ni har fått en rätt fin utmärkelse så sent som för några veckor sedan. Intressant. Vill du skryta om den? Ja, ska jag skryta om den? Ja, det ska jag kanske. Ja, det tycker jag. Jag blev utnämnd till årets stjärnförvaltare av Dagens Industri Morningstar. Ja, det... På utländska aktier. Ja, det är väl ganska hyggligt. Och jag tycker det är värt en applåd. Med en fantastisk avkastning ska jag säga. Vill du berätta lite grann om avkastningstalen som ni har levererat i lite olika tidsperspektiv? Ja, alltså, vi har ju egentligen under en ganska lång period och jag tror det är därför vi också fick utmärkelsen levererat betydligt bättre än index och konstant då under de sista 10 åren, även om förra året var speciellt bra. Mm. Men nu pratar vi om Europa. Du har inte nämnt någonting om en annan marknad som är rätt spännande just nu, Japan. Där ser vi att det rör på sig så det dundrar om det. Det var ner över 2% idag, det var upp 3% för någon dag sedan. Vad är det som händer och är det här en intressant marknad att investera i? Ja, Japan är alltid intressant. Alltid kan du inte säga. Titta tillbaka på senaste 20 åren. Den är alltid intressant, men det är inte alltid att man ska investera i den. Just nu tror jag man kan vara lite lägre. Det har gått ner. Vinster ser ändå ut att vara på väg upp. Och det är en av de få marknader där faktiskt vi har sett analytiker ta upp sina estimat, sina vinsterrevideringar för bolag under en lång period. Den svagare yenen bör gynna japanska bolag en hel del. De har mycket hävstång där. Mm. Så att vi äger japanska bolag i vår fond, några stycken i alla fall. Jag tror över tiden så kan Japan vara en bra marknad.
Avslutningsvis så måste vi kommentera den ekonomiska ledaren i världen, USA och amerikanska aktiemarknaden. Hur är er syn där efter det här kraftiga rallyt, får man nästan säga, som har varit på amerikanska aktiemarknaden? Jag ser väl inte några egentliga orosmål, det gör jag inte. Långsiktigt så kan man väl alltid oroa sig över saker som skulder. Men bolagen mår bra, man har starka balansräkningar. Man har då möjlighet att köpa tillbaka aktier, man kan investera pengarna på något sätt eller eventuellt delta i någon typ av förvärvsvåg som vi tror kommer. Ja, spännande. Så kanske lite försiktigare i USA än vad ni är i Europa och Japan. Om ni vill träffa Filip och diskutera investeringar och hur de jobbar i sitt team och vad de kan erbjuda i sin förvaltning, då kommer Filip tillsammans med alla andra förvaltare som ni kommer möta här under kvällen att finnas ute bland montrarna. Använd det här tillfället. Hur många gånger är det man får möjlighet att öga mot öga kunna gå bara några meter och få den ena specialisten efter den andra? Det här är er kväll. Filip, stort tack för att du kom hit. Lycka till med DNB Utlandsfond. Tack.